som slår mig när jag kommer hit att vi inte är ensamma i tron på en messias. Utan i alla tider och i alla religioner har det funnits ett koncept om en slutlig frälsare. Den här frälsaren, menar vi, är ett led utav 12 stycken gudomligt utvalda vägledare som ska vägleda mänskligheten efter profeten Muhammed. Här i Karbala är den tredje utav dessa vägledare begraven. Han och hans familj blev grymt och brutalt mördade. Och detta har också varit fallet för de tidigare vägledarna, de tidigare imamerna. Av denna anledning så har den sista vägledaren, den sista frälsaren, tagits för dolhet. Och det är sagt att i den sista tiden kommer han att återvända för att fylla världen med fred och rättvisa. Varje händelse är anknyttet till en specifik plats. Exempelvis så är den heliga pilgrimsfärden Hajj anknuten till Mekka. När det kommer till den sista frälsaren, den 12:e imamen, så finner vi att det finns 3 platser som är utav vikt. Samarra, vilket är platsen där han föddes. Mekka, där det sägs att han ska återvända. Och Kufa, där han kommer att etablera sitt styre. Trots dessa 3 platser så finner vi att det är rekommenderat att infinna sig här i Karbala på hans födelsedag. Men varför just denna plats? Vad är relationen med den 3:e imamen och den sista? Vad hände egentligen här i Karbala? Imamens begravningsplats finns här i Karbala är på grund av en lång historia. Historien berättar för oss att profetens dotters son, vilket är Imam Hussein, den 3:e imamen, samt hans familj och hans lojala följeslagare beslutade sig för att göra en revolution, en kamp mot den orättvisa som ägde rum på den tiden. Styret på den tiden försökte eliminera all form av rättvisa, all form av struktur, all form av mänsklighet egentligen. Detta kunde den 3:e imamen, Imam Hussein, inte tolerera, och därför utropade han en kamp mot detta förtryck. Till en början så valde människorna att ställa sig upp mot styret med Imam Hussein, och de bjöd in honom till staden Kufa för att han skulle kunna styra denna kamp därifrån. Imamen av denna anledning samlade sin familj och sina lojala kompanjoner och begav sig mot Kufa. På vägen så blev de stoppade utav regimen på en plats vid namnet Karbala. På denna plats så överföll regimen med dess soldater imamen och hans familj och hans lojala kompanjoner. Och i loppet av några få timmar så brutalt massakrerades de allihopa. Karbala markerar därför imamens plats för hans martyrskap. Och av denna anledningen är han begraven här idag. Det finns många lärdomar man kan ta ut från berättelsen om Karbala. Men det mest centrala, eller det som är av mest värde, är konceptet om uppoffring. Detta koncept var det som genomlyste hela denna berättelse. Vad jag menar med uppoffring här är att kunna lägga ifrån sig sina egna begär, sina egna intressen för ett högre syfte, för högre principer. Må detta attribut, denna egenskap, manifesteras i ett äktenskap, det vill säga en relation mellan en maka och make, eller mellan vänner, eller i ett samhälle i stort. Vi menar att i Karbala så lyckades Imam Hussein och hans kompanjoner manifestera denna egenskap. De uppoffrade det mest värdefulla som var deras liv för principer som var gudomliga, principer såsom mänsklighet, principer såsom rättvisa, principer såsom värdighet. De var redo att uppoffra sina liv, alla sina ägodelar,
kvar att dessa principer skulle leva vidare. Det är enkelt för oss att tala om detta koncept. Och vi alla förstår att det är någonting som är önskvärt. Men vägen dit är väldigt svår. Att i praktik kunna lyckas implementera detta är svårt. Vi menar då att vägen till att uppnå det här, vägen till att uppnå det här konceptet eller den här egenskapen att kunna uppoffra, sker genom självreformation. När människan reformerar sitt inre, när människan är redo att kontrollera sitt inre, det vill säga sina inre begär, sina inre luster, så kan man uppnå det här tillståndet att vara redo att lägga ifrån sig sina egna önskemål för högre syften. Man skulle kunna sammanfatta eller summera och säga följande, att vägen till Karbalas lärdom, vilket är uppoffring, sker via intern eller inre reformation. Relationen mellan den tredje imamen, Imam Hussein alayhis salam, och den tolfte imamen, Imam Mehdi, ligger dolt i budskapet som Karbala för med sig. De rekommendationer vi har, de profetiska traditioner som vi har, som påvisar eller påbjuder oss att befinna oss i Karbala på den tolfte imamens födelsedag, försöker att indikera på att det finns ett väldigt nära samband mellan det budskap som finns i Karbala och den tolfte imamens återkomst. Vi alla hävdar att vi inväntar en messias, en frälsare, en person som ska fylla världen med fred och rättvisa. Men vi behöver fråga oss själva, är det tänkt att den här personen ska göra allting? Eller har vi också en del i det hela? Sannoliken är det så att vi behöver förbereda oss inför denna frälsare, inför denna messias. Anledningen till att frälsaren inte återvänder eller visar sig är inte på grund av att han själv inte vill, utan egentligen är på grund av att vi själva inte är redo för det. Vi är inte redo att sätta undan våra egna önskningar, våra egna begär. Vi är fortfarande fastbundna eller dränkta i våra egna önskemål och våra egna luster. När vi kan reformera oss själva och när vi kan nå nivån utav uppoffring, nå den nivå där vi kan lägga ifrån våra egna intressen för högre syften, såsom rättvisa, såsom mänsklighet, såsom andra gudomliga principer, det är då den sista frälsaren kan uppenbaras.